Nu gäller det att få på sig kläderna. Snyggt! Idag har Handeboll och Lidl tagit in över 90 barn in i Skandinavium. Och de har fått känna på hur det var att vara en landslagsstjärna på riktigt. Välkomna in hit! Det här är ju ett omklädningsrum, eller hur? Vi började med att byta om till den här landslagsdräkten och sen samlades vi i omklädningsrummet. Vranjes är ju en profil vi har med idag och han har faktiskt spelat i landslaget länge. Och vet ni vad han var bäst på? Han var otroligt bra på en finter och genombrott. Ja, det var väl någon här som sa till mig att ja, men jag är ju liten. Ja. Jag var den minsta spelaren i hela världen på min position. Vad jag tyckte var roligt var ju att se var det fanns luckor istället. Istället för att titta hindret framför mig så såg jag... Oj, nu ser mitt finger lite skadat också. Men... Nu har vi ju planerat en hel dag för er. Har vi fått en okej start tycker ni? Ja! Ja, nu börjar vi bli lite varma i kläderna här. För nu ska vi gå runt på 4 olika stationer. Nu är vi på matstationen med Lidl. Så vi har en tjej som heter Jenny Karlsson som spelar i landslaget. Hon spelar mitt nia. Och hon har lämnat en hälsning till er här som handlar om kost och träning när man är landslagsspelare. Vi använder så pass mycket energi på träningar att alltid få i sig tillräckligt. Att alltid få i sig kolhydrater, fett, protein. Vitaminer i form av grönsaker och frukt. Så det är en viktig del för oss. Vad tror du finns i smoothien? Säg en frukt du tror finns. Banan. En banan? Nej, vad tror du finns? Äpple. Äpple? Vad tror du finns? Apelsin. Apelsin. Oj! Sånt händer ibland. Jag tycker det är magiskt att man får vara med de här barnen och se deras glädje och deras engagemang. Nästa station vi ska gå igenom, det är lite uppvärmning och träning. Och då ska vi gå bort till handebollstationen här borta. Vad säger ni om dagen hittills? Dagen är bra. Bra? Att spela också. Eller hur? Det är kul att spela. Ja. Vi valde ut 5 föreningar som har börjat eller har varit igång länge med handebol. Och handebol som rörelsekoncept bygger föreningen sitt projekt. Och här har vi 5 fina initiativ som framförallt nu kör igång väldigt, väldigt bra aktivitet i områden där föreningen inte har varit tidigare. Så det är klart att Svensk Handboll hoppas på att sådana initiativ och även de här 5 föreningarna får nytta av det, blir stärkta i sitt föreningsarbete och självklart också kanske fostra lite landslagsstjärnor. Det här är mina små så att säga, barn som jag tränar. Varje fredag så är jag på deras skola och vi kör lite lekar och ja, har kul tillsammans. Ja. Då kör vi! I handboll så har vi precis tagit fram en tärning. Det betyder att när man spelar match så kan tränaren eller ni bestämma nu slår vi tärningen och då ändras saker. Katrin då? Då står det... När ledaren visslar så måste alla hoppa på ett ben medan ni spelar. Då kör vi! Kolla, så spelar de på ett ben nu. Det som blir extra häftigt med ett sånt här initiativ, det är ju att man går från att göra någonting på en skolgård eller i en förening. Man får sen komma in i arenan, testa hur det är och vara här inne när det inte är matchdag. Och sen får även barnen komma in och se våra damlandslag spela de här viktiga matcherna i VM. Hej och välkomna till Presscenter. Här träffar spelarna, journalisterna efter matchen. Ja, men vi tänkte för att ge den här bilden vad landslagsspelare går igenom så går man ju ut i media och får känna på hur det är och faktiskt bli intervjuad. Hur ser ett presskonferensrum ut? Vad är det man får för frågor där? Och barnen ställde också frågor. How is your finger?
Handboll har man ju kontakt och då kommer man åt och så fastnar man i tröjan. Så var det en gång, sen var det två gånger och sen har jag spelat i 17 år. Och när man gjort det några gånger så är det svårt att vrida tillbaka det. Men det är ju inte ont, så det är ingen fara. Jag skriver med höger hand och jag vinkar med vänster. Det är ju det som är magiskt när jag jobbar med barn. Att man vet ju aldrig riktigt vad som kommer. Och framförallt när Jobbomi Branius håller upp handen och ena fingret går åt fel håll. Det är ju de här små ögonblicken. Jag tycker att man ska göra det här mycket större. Vi är nästan skyldiga barnen att hjälpa dem. Jag pratar inte bara om handboll nu utan överlag att vi är skyldiga att visa dem vägen. Att vi kommer till dem och inte att de ska hitta till oss kanske. Det kan vara svårt utan att vi letar upp och hjälper dem på vägen. High five! Vi vill inkludera de områdena där det inte finns handboll längre utan det är mest fotboll, basket eller stillasittande. Och det vill vi inte. Vi har ett stort ansvar och jag tycker att vi kan göra, försöka i alla fall, göra det ännu större än vad det är. Och vi hoppas väl att hela den upplevelsen inspirerar och ger glädje åt de här barnen.